Då kör vi! En linje inom punkten 2.0 bildar tillsammans med x-axeln och linjen 2x-y plus 8 lika med 0, alltså en rät linje skriven på allmän form med det här. då. En triangel med area 54 areenheter. Bestäm linjens ekvation då triangeln ligger ovanför x-axeln. Okej. Okay. Så det jag ska göra här då, det är att titta på ett koordinatsystem. Sådär. Uh, nu skissar jag bara lite grann här. Jag har en y-axel där och jag har en x-axel där. Och så sen någonstans här så har jag värdet 2. För här så vet jag att jag har en punkt. Sen så har jag en linje som har den här ekvationen. Då tar jag och skriver om den här rätta linjen. Så 2x minus y. Plus 8 är lika med 0. Adderar y på båda sidor så får jag att 2x plus 8 är lika med y. Skriver det som y är lika med 2x plus 8. Så det här betyder att jag har en linje som har en positiv lutning som går så här uppåt och skär y-axeln vid 8. Så vi kan rita en linje som ser ut. Så något sånt där då. Så. Nu chansar jag bara lite grann. Det spelar inte så stor roll. för Problemet är här att hitta triangeln som jag ska räkna ut. För just nu så vet jag, jag har ingen aning om hur den här triangeln ser ut. Det jag ska då göra är att jag ska bestämma linjens ekvation då triangeln ligger ovanför x-axeln. Så jag ska hitta en triangel då ovanför den här som går genom den punkten. och Då är det så att den här triangeln kan ju se ut Sådär, då får jag en triangel på det där sättet. Eller triangeln kan ju också se ut så här. Någonting. Då får jag den här triangeln. Jag vet ju inte var någonstans den här linjen som jag ska bestämma ekvationen för, var någonstans den skär den här. Den där rätta linjen. Sådär. Så det jag måste ta reda på här för att kunna bedöma det här, det är att bestämma var någonstans Skär den här linjen, x-axeln. Så skärning x-axeln. Och då är y lika med 0. Så jag får att 0 är lika med 2x plus 8. Jag subtraherar 8 på båda sidor så får jag minus 8 är lika med 2x. Dela med 2 så får jag minus 4 är lika med x här. Så här har jag minus 4. Och Det gör ju då att det här avståndet här mellan de här två punkterna det kan jag bestämma som 6. Och Jag vet att arean ska bli 54. Så arean är lika med 54 areaenheter. Det är detsamma som på en triangel, så är det som basen gånger höjden. Så här någonstans så får vi en... Var någonstans ska vi ta den? Vi tar den här någonstans. Någonstans ska jag beräkna höjden på den här triangeln som jag får. Nu vet jag inte om den hamnar här, eller om den hamnar här, eller om jag hamnar här. Sådär. Men vi skriver... Vi tar och sudda lite grann, och så skriver jag antag att triangeln Höjd är H, längd enheter. Så då får jag att arean var ju då basen som är 6. Så 6 gånger H delat med 2 skulle vara lika med 54. Jag tar och multiplicerar båda sidorna med 2 så får jag att 6 stycken H är lika med 54, och 54 gånger 2 förlåt, och sen dividera med 6. Så får jag att H är lika med 54 gånger 2 genom 6. Varför gjorde jag så här och inte räknade ut vad 54 gånger 2 är? Jo, det är så att talet 6 är ett jämnt tal, så det är delbart med 2. Och 6 delat med 2 det är 3 och 2 delat med 2 det går en gång. Så höjden här är det samma som 54 genom 3. Och eftersom 5 plus 4 är 9 och talet 9 är delbart med 3 så är också talet 54 delbart med 3. Och 30 delat med 3 det går 10 gånger. Jag kan skriva 30 genom 3 det är lika med 10 gånger. Och upp till 54 så är 24. Och 24 genom 3 det går 8 gånger. Så 54 genom 3 det måste gå 18 gånger. Så höjden här är lika med 18. Så okay. Så om jag vet här då, någonstans här och jag tror vi hamnar någonstans här uppe så vet jag en Y-koordinat här att den är 18. Men det jag behöver veta det är X-koordinaten här. För om jag vet X-koordinaten för den här punkten och jag vet den punkten, då kan jag räkna ut räta ekvation för linjen mellan de här två punkterna. Och Det är det som är min uppgift. Det är dit jag ska komma. Och hur får jag fram x-koordinaten här? Ja, den här punkten måste ju ligga på den här räta linjen, alltså linjen. Så det jag vet här då, det är att eh, vi kan ju använda oss av den här då. Jag vet att 18 är lika med 2x Plus 8. För det här är ju samma sak som den här. Bara omskriven på k-form. Så det jag gör här är att jag delar med. Förlåt jag subtraherar med 8 först. Så får jag att 10 är lika med 2x. Och sen delar med, 5, delar med 2 så får jag att 5 är lika med x. Så den här x-koordinaten den är 5. Och då kan jag räkna ut lutningen för linjen som går mellan de här två punkterna. Så, så k-värdet är då förändringen i y genom förändring i x. Alltså y2 minus y1, x2 minus x1. Och Om vi tar det här som punkten 2 och det där som punkten 1 så får jag då 18 minus 0. Y-värdet är 18, y-värdet är 0. X-värdet där är 5. Minus x-värdet där som är 2. Så får jag 18 genom 3 som är lika med 6. Så k-värdet för den här rätta linjen är 6. Så jag vet då att y är lika med 6x plus m. Och sen så räknar jag ut vad m-värdet är genom att sätta in någon av de här punkterna. Och det är det enklast för mig att räkna med den här punkten eftersom jag inte får min miniräknaren. Och då är y-värdet 0, och jag får 6 gånger 2 plus m. Jag tar och räknar ut det här. Det är 12 plus m. Subtrahera med 12 på båda sidor så får jag att minus 12 är lika med m. Så min rätta linje blir då 6x minus 12. Så jag skriver här då svar. Ekvationen. blir y är lika med 6x minus 12. Sådär, den här uppgiften är egentligen inte superklurig. Det som är det svåra tycker jag, det är att hitta triangeln. Första gången jag tittade på den här uppgiften så började jag fundera. Hur hittar jag triangeln? Jag hittar inte triangeln. Jag var tvungen att rita upp den. och och se var någonstans jag hade den. Alltså att se den här. När jag såg den här så såg jag att ja, men om jag vet höjden här så vet jag y-koordinaten. Jag kan ta fram x-koordinaten från att den ligger på linjen. Och då kan jag gå vidare och lösa den. Så om ni inte kommer på hur man löser sådana här uppgifter så ta och försök rita. Och se hur kan den här triangeln vara ritad? Och när ni har gjort det så kommer det i många fall vara mycket, mycket lättare att Lösa uppgiften. Jag önskar er lycka till och vi ses på en senare uppgift.